Vilket tecken, mindre än, större än eller lika med, ska stå i rutan? I A, och ni ska tänka på vad som är varmare, varmast mellan dem, eller kallast mellan dem. Så det betyder att den här negativ 8,1 är varmare än negativ 8,7. Så det måste vara att den här är större än, negativ 8,1 är större än negativ 8,7. Och här nu då, 7 åttondelar och 8 sjundedelar. Då ser ni att den här är mindre än 1, det här är mindre än 1, men den här är större än 1. Så det måste vara att 7 åttondelar är mindre än 8 sjundedelar. 4 åttondelar, det är en halv. 11 tjugoandradelar, det är också en halv, så de är lika. Och det här är negativ 1,5 och det här är ju samma som negativ 2,5. Så vilken av dem är varmast? Den som är störst. Så har vi negativ 1,5 är större än negativ 2,5.